God morgon på er. Ni har vaknat. Nu har fått på sig kläder. Och så, jag har sminkat mig. Linus har åkt. Noah blir hemma idag från förskolan. Han är trött. Gnällig. Ja, men han har väldigt mycket energi när han väl sitter och leker och får som han vill. Jag tog en paus och ta lite bilder för jag tyckte att jag kände mig så fin nu. Och Noah också. Ja, så lät den. Ska vi gå och kolla lite på tv kanske? Mysa lite. För han blir hemma idag, som sagt. Från förskolan. Så hans farmor och farfar kommer hit. Och är barnvakt. Medan jag åker på ultraljud nu då. Eller Noahs farmor och farfar har ju aldrig varit barnvakt. Än så länge. Och då tycker jag att det är lite dumt att testa. Nu. Första gången egentligen. Men det blir så nu. Och just det. Alltså det känns så jobbigt att de ska vara barnvakt också. För det är just när han är som tröttast. Och hungrigast. Och egentligen bara behöver sova. Han kanske behöver sova redan nu. Tröttis. Ja, men för att han är jättekrånglig. Särskilt när han är sjuk också. Och de har aldrig varit barnvakt liksom. Så det känns jobbigt. Men nu så ska vi mysa en stund. Tänkte jag kunde berätta mer sen om magen och graviditeten. För det är sista veckan, eller sista dagen idag i vecka 32. Oh my god. 8 veckor kvar. Ja, ska vi ta en bild? Då gör vi det. Alltså kolla magen. Helt sjukt vad den växer. Alltså, det känns inte ens som att den växer längre. Jag vet bara att den är i vägen. Liksom. Men det känns skitjobbigt. Jävlar. Vilken jävla kula det är som petar ut. Vill du ha klämmis? Mm. Du kan få dricka den då. Mm. Ska hjälpa dig. Gott. Ja. Mer. Oj, du får sätt dig ner, sätt dig. Okej. Vi är alltså i vecka 32 nu. Lilla syster är nu lika stor som en squash. 80% är avklarat. Och det är 56 dagar kvar. Nej men, tok. Det är alltså vecka 32. 31 plus 6. Så imorgon går vi in i vecka 33. Oh my god, Noah. Nu sitter ju mamma här. Ska du gå in? Ja. Vill du sitta mammas knä då? Ska du komma och sitta mammas knä? Prosit! Barnet är nu cirka 39 cm långt och väger cirka 1,79 gram i början av veckan och 1,95 gram i slutet av veckan. Så nästa vecka går vi upp på 2 kilo. 2 kilo! Det inre organen fortsätter att mogna och lungorna förbereder sig för den riktiga andningen. Barnets alla 5 sinnen, syn, hörsel, lukt, smak och känsel fungerar. Barnet sover en hel del av tiden, men under de vakna perioderna är barnet aktivt och tränar på att röra sig, andas och öppna och stänga ögonen. Så du som blivande mamma ska känna fosterrörelser flera gånger om dagen. Det är någonting som skiljer sig, för med Noah så kände jag knappt på dagen överhuvudtaget. Alltså, det kan vara små. Alltså det var jättelite fosterrörelser han gjorde. Men han låg inte i... Han är fram... Jag hade moderkakan i framvägg tror jag. Nu vet jag inte vad jag har moderkakan i. Så det ska jag faktiskt fråga idag. När jag ska på ultraljudet. Men med lilla syster så jag känner hela tiden. Direkt jag sätter den ner så känner jag liksom. Det kan variera från barn till barn hur mycket och kraftigt barnet rör sig. Antalet fosterrörelser når sin topp vanligtvis runt, det är Pippi, runt vecka 32 då. Och håller sig därefter på ungefär samma frekvens fram till förlossningen. Och känner man oro så ska man ju
prata med sin barnmorska eller ringa 1177 då, om det känns akut. Förvånas du över hur fort din mage växer? Nu är halva barnets födelsevikt uppnått. Den ska fördubbla sin vikt på de senaste 8-10 veckorna under graviditeten. Något som kommer märkas på din mage och din vikt ökar snabbare nu. Vila så ofta du kan. Den stora livmodern trycker på dina inre organ, bland annat magsäck, som kan uppleva att du blir mätt snabbare. Du känner helt enkelt att det inte får plats. Sikta på att äta mindre måltider men oftare än vanligt. Sen står det även att från den här veckan 32 så kan man söka graviditetspenning om man har något fysiskt påfrestande jobb och så. Men det är jag ju redan hemma och får gravidpenning. Så nu är det bara vänta på att vi ska åka, så ska vi kolla på Pippi nu. Det är ju bäst att sitta och mysa med den här killen och kolla på Pippi. Klockan är 10 och jag är i Halsta nu, så jag ska ju vara där 10:30. Så det kommer i alla fall hinna. Det är så jävla ljust ute. Så jag börjar gråta nu. Vad fan hände? Det gick bra att lämna honom. Han sa inte ett ljud till mig som vanligt. Det är så jävla jobbigt att han inte gör det. Men vad fan, då vet man att han är trygg i alla fall. Man vill ju kanske ha en vink. Hejdå. Men nej, inte ens det. Så jag sitter här nu och dricker lite cola. Och sen kör vi bara mot Västerås då. Hoppas att allting ser bra ut med bebisen. Nu har jag precis varit på ultraljudet, men alltså det är sån jävla kö hem. Alltså det är kö i hela Västerås. Men vi pratar mer om ultraljudet snart, för jag tänkte att jag skulle stanna vid Donken och köpa någonting att äta, för jag fick vänta en halvtimme på att ens liksom få komma in där, så klockan är redan 11:45. Jag hade tänkt att jag typ skulle vara hemma nu redan, men det är jag ju verkligen inte, så vi får väl se när vi kommer hem, för det är liksom kö. Det har varit kö hela vägen från när jag liksom körde av till E18. Så det är inte jättekul, men nu ska vi se om det kanske börjar flyta på snart då, men det skulle jag fan inte kunna tro. Det var några som hade krockat, så nu flyter det på i alla fall. Ja, herregud alltså. Nej, men alltså, folk när jag körde hit idag, det är ju konstigt att det inte var någon som liksom hade krockat redan då. För bara, alltså för typ 2 timmar sedan. För att alltså, de körde som jävla idioter och var så jävla stressade. Och så ligger några liksom så här, kommer med, vad heter det, inte EPA, utan ragga bilar och allting. Och nu kommer en jävla, alltså en brandbil här med blålysen på. Alltså, det är kaos bara för att folk ska ta studenten. Alltså det är fan stopp i hela jävla trafiken, för alla är så jävla stressade. Nu har jag äntligen kommit hem till Noisen. Så vi är ute på en liten promenad. Ska till lekparken. Han hade bara sovit en timme idag. Så att, är du lite trött eller? Ja, så vi ska leka lite nu. Tänkte att vi skulle ta en promenad så han förhoppningsvis somnar lite mer i vagnen. Noah vägrade att somna. Jag försökte även hemma nu. Men han vägrade. Så att jag har knäppt min första cider. Det där är alltså 0,0% alkohol. Annars skulle jag självklart inte dricka. Nu måste vi byta en bajsblöja igen. Så det ska vi ta och göra nu. Och sen klockan är typ 14:45. Så vid 4 ska vi till mamma en stund. Ja, usch, äter du papper älskling? Usch. Nej. Ja, nej, usch. Så, ja, då ska vi till mamma. Och bara umgås en liten stund. Vi har precis kommit hem från mamma och vi har duschat. Klockan är 17:45. Jag tänkte snart gå och lägga honom för han är astrött. Här. Jag fick lite färg också. Ni var på promenad idag. Men vi har duschat tillsammans nu. Det blev verkligen kaos. Han ville inte duscha med mig. Och jag fick inte ha munstycket. Då tog jag mig. Oj! Han ville absolut inte sätta på sig blöja. Golvet, Noah. Det är bara att ta upp den igen. Så att, ja, jag gör faktiskt välling nu och sen får han gå och lägga sig. Så kan vi prata mer om ultraljudet sen. Klockan är 17:15. Noah har sovit sen typ 18:00. Så att jag har bara sett och redigerat. Nu håller jag på att värma maten som jag gjorde i förra vloggen. Den här skitgoda fisken.
Alltså oh my god, så himla gott. Så det håller på att värma nu och så ska jag bara äta och ta det lugnt. Alltså jag blir väldigt slut efter att redigera den där videon i 40 minuter. Jag ska även kolla över lite bilder som jag och Noah tog idag med kameran. Så jag ska föra över dem till datorn så att jag sen kan föra över dem till mobilen. Så att jag kan lägga upp dem på Instagram. Så följ mig jättegärna på Instagram sen. Jag bara skjuter upp det här med att prata om ultraljudet. Men vi tar det sen efter jag har ätit. Alltså kolla vad gott. Så nu ska jag äta det här och kolla på sista avsnittet utav Störst av allt. Noah har vaknat nu några gånger, klockan är 8. Men idag på ultraljudet så började det bara att jag fick vänta i 40 minuter. Jag satt där och väntade. De kom aldrig att ropa upp mig. Men sen till slut så kom de och jag fick ha munskydd på mig. Alltså jag har aldrig haft munskydd innan. Det var fan skitjobbigt. Så de som jobbar i vården, alltså cred till er som måste gå runt med munskydd hela tiden och typ så här visir, så alltså man kunde ju knappt andas. Så började hon kolla på ultraljudet och allting såg jättebra ut. Hon mätte huvudet och lårbenet och magen tror jag, för det är typ det som får ut och kan uppskatta typ vikten eller hur stor bebis är. Allting såg i alla fall jättebra ut och de uppskattade vikten typ plus 5% tror jag. Och om jag inte hörde fel så tyckte jag att hon sa att bebisen får ligga över eller under 22%. För då räknas det som normalviktig och liksom en normal stor bebis. Så man fick inte fram så himla mycket mer utav det. Utan det var bara att det var plus 5% typ. Så jag får fortfarande inte veta ifall jag kommer kunna föda vaginalt eller om det blir ett snitt. Utan det kommer jag få veta då i vecka 38 istället. För då ska jag tillbaka på ett till ultraljud för att se hur stor bebisen är då. Och då kan man mer, beroende på vad den procenten ligger på, så kan man ju bestämma om det blir planerat snitt. Eller om jag ska försöka, eller om det kanske går att föda vaginalt. Jag fick även filma bebisen på ultraljudsbilden. Så det blev inte jättebra kvalitet, man ser knappt någonting. Men jag tänkte att jag kan lägga in den videon i slutet utav den här vloggen. Men allting såg liksom bra ut. Det var bra flöde med blod i navelsträngen och ja, allting såg bra ut. Sen idag när vi var på promenad så ringde hon från specialistmödravården där jag var idag då. Men angående blodsockret och det, och sa att allting ser ju bra ut än så länge. De kommer ju fortsätta hålla koll på mina värden och det. Men allting ser liksom... Nu vaknar. Men allting såg i alla fall bra ut. Jag kommer inte ihåg vart det var nu när jag var tvungen att springa in till honom. Ja, hon som ringde från specialistmödravården, hon sa ju också att hon kunde redan nu boka in ett datum för ja, en tillväxtultraljud vid vecka 38 då. Så att det behöver inte jag ordna sen. Sen skulle jag även ta blodprov också på vårdcentralen, vilket jag helt har glömt bort. Så jag måste göra det någon dag. Jag tror man kan boka tid själv. Jag ska läsa lite mer på papperna vad som står. Så att det måste jag också fixa. Men nu så ska jag sätta mig och kolla klart på det avsnittet av Störst av allt. För jag hann inte kolla klart. Och så måste jag ta mer att äta för jag är ashungrig fortfarande. Ja, klockan är 8. Så han kommer väl fortsätta vakna så här till och från hela tiden nu tror jag. Han är väl lite orolig. Vet inte. Någonting fel här i alla fall, men lite fel och fel, men han är väl, det är väl någon fas antagligen, eftersom att han trotsar väldigt, väldigt mycket nu. Jag ska gå och kolla nu om det finns någonting att äta och sen ska jag bara lägga mig i soffan och ta det lugnt. Jag ska gå och lägga mig nu, klockan är typ 10, så att ni får ha det så jättebra så syns vi i nästa video. Hejdå!